Hoppas allt är jättebra med er. Ni har haft en jättebra dag. Själv så har jag haft en bra dag, tror jag. Lagom bra dag. Det har regnat jättemycket. Och det var rätt häftigt att se att vi fick se två regnbågar bredvid varandra. Jag kommer lägga ett kort på den. Hur det ser ut. Jättefint var det. Det var en som gissade rätt på hur många tatueringar min sambo har. Han har 6 tatueringar och det gjorde Julia. Och sen så sa jag igår att jag skulle göra en video om det ni skrev till mig på Kik. Men det är lite svårt för att just nu så är min iPad upptagen och det, då kan jag inte se på Kik vad ni har skrivit. Så ni som har skrivit mig idag, som jag har svarat, ni får gärna skriva om det till imorgon. Det som ni vill att jag ska säga i ett blogginlägg. Så vet jag om att alla som skriver där vill ha något sagt. Det är mycket lättare, så kan jag göra det imorgon bitti. Imorgon så ska jag jobba med min syster. Sen ska vi bara vara allmänt lugnt. Min son ska till dagis. Så det ska väl bli roligt, antar jag. jag tänkte typ lite sånt här basic grejer. Det är många som vill ha min och Justas adress hem för att kunna skicka hem saker. Eller så vill många ha vår mobilnummer för att kunna ringa och skicka sms till oss. Det är jättekärt. Men av säkerhetsskäl till barnen så kommer vi inte ge ut våra hemadresser och inte mobiltelefonnummer. Vi får vänta helt enkelt till våra mobiltelefonnummer är hemliga. Sen kanske vi kan göra det. Det får vi se då. Men just nu så kan vi tyvärr inte göra det. För det finns hemska personer där ute. Inte för att jag tror att någon av dem kollar på oss. Men om det skulle finnas det så vill inte jag utsätta mina barn för fara. Och det råder jag faktiskt också er till som kollar på detta inlägget. att inte ge ut er mobiltelefonnummer till folk ni inte känner. För är det så, så kan man lätt kolla upp ett mobilnummer. Och få fram exakt allt. Vad ni heter, vad ni bor, när ni fyller år, allting. Och det tar 2 sekunder. Och det är absolut inte värt det om det skulle vara en person som söker upp er som inte är särskilt trevlig. Jag har inte sagt. Det kan hända jättemycket negativt och det är inte värt det. Men sen så avgör ni själva om ni vill ge ut era mobilnummer till folk ni inte känner. Jag kan ju bara hoppas på att ni ger ut dem till rätt personer. Sen så också vill jag också framföra att på Kik uppskattas det inte när folk addar oss och skriver till exempel jag runkar, vill ni byta bilder, jag är kåt. Det känns inte så stabilt. Så jag vill bara meddela till er som har gjort det att vi kommer att blockera er och ta bort er. För det är inte meningen att vi ska sitta och prata med er om detta. Det känns inte moget på något sätt liksom. Så nu har vi redat ut det. Och sen så vill jag tacka för alla fina kickmeddelanden. Man blir alltid så glad när man loggar in och det är någon som har skrivit något jättefint. Tack så mycket. Superkuligt. Jag har besökt. Annars så tycker jag att ni sköter er bra, tänkte jag säga. Läser mig om mamma till er. Är det någon som vill prata om något problem så är det bara att skriva också. Det behöver inte vara något speciellt. Och det är rätt kul när
folk skriver till oss på Kik. Vi brukar skriva och Kik här nere. Och tydligen så verkar det som folk inte förväntar sig att vi ska svara. Och när vi väl svarar så blir folk överlyckliga. Vår Kik är till för att vi ska svara. Jag tycker inte man skriver ut sin Kik om man inte svarar. Så alltid när vi ser att någon svarar, eller någon svarat, någon har kickat oss, så svarar vi. Vi kan inte inne speciellt ofta, men vi svarar i alla fall. Vad ska jag mer säga? Sen tänkte jag säga, eller hur är det helt underbart att vara kär? Att vara lycklig, att älska någon. Jag tycker det är roligt och fantastiskt i alla fall. Jag har ju min kära sambo. Han är inte så glad för kameran, men han är glad för mig och det är det. Så är det i alla fall. Om ni tycker att vi ska yla en gång till, så får ni gärna skriva här nere vad ni tycker vi ska yla. Så dagens fråga är, tycker ni att vi ska sjunga igen och i så fall vilka låt? Min sambo tycker att vi ylar fruktansvärt hemskt. Så är det. Men ni får ha det så surt och bra. Och så ska jag försöka göra fler inlägg imorgon. Det har varit faktiskt snart med det. Men jag ska försöka. Så jag ska ha det då. Och ni får vara surt med det. Puss, hej. Så gott.